So they're under orders. Let's see if we do get our first leg of the V65 underway. 3,140 meters. Ett. Right turn. Två. Kör. Från start, ett holy teamer. Där bakom tre och fyra, let me in. Fyra, let me in på väg mot ledningen. I ryggen då, ett holy teamer. Ner som tredje, tre och fjärde, två fiber shot. Bit ner, fem, Ashanti B. Fyra. Let me in, han för strax upp till 500 meter med let me in i ledningen, kilometertiden 16,2. Där bakom är Tolly Teamer, 3 och sedan har vi på innerspår 2 Fiber Shot, 5 Ashanti B, 7 Himis Deja. Först i andra spår följs av 11 Victor C. Invändigt läge 6 Fanny SCR. Tredje ytter då för 10 Special Chance med i klungan 9 Koski. Alldeles strax upp till kilometern med fyra, let me in främst. Så har vi en kilometer tid i trakterna kring en 19. Let me in före ett holy teamer, tredje på innen, tre och sju Himis Deja, 11 Victor C där i andra spår, längre ner i andra spår, 10 Special Chance, 9 Koski. Bakom Okio, 2 Fiber Shot, 5 Ashanti B, längst bak 6 Fanny SCR. Med 4 let me in främst 1700 meter till mål i ryggen, ett holy teamer bakom holy teamer, 3 Okio. 7 Himis Deja först i andra spår i ryggen, 11 Victor C. Tredje ytter 10 Special Chance som i sin tur följs av 9 Koski. Still no movement from the midsommarstegen dagens andra. Första på V65, 1300 meter återstår. Han för det gör 4, let me in strax upp till 2000 meter. Följs av ett holy teamer på innen och vi har de två varven i trakterna kring en 19 strax ut på slutrundan. Främst 4, let me in. 7 Himis Dejan där på utsidan, på innen ett holy teamer, 3 Okio där i andra 11 Victor C. Bakom Victor C, 10 Special Chance, 9 Koski. Ut på långsidan nu med 700 meter till mål, med en längre till godo 4, let me in på utsidan, 7 Himis Dejan. Här kommer 11 Victor C på gång via tredje. Vi ska alldeles strax in i svängen 4, let me in på innen ett holy teamer där i tredje 11 Victor C, 10 Special Chance, bit ner 9 Koski. Vi har dem här i mitten av svängen, 10 Special Chance provar längre ut i banan där mellan Victor C på innen holy teamer, främst 4, let me in i upploppets början. Han 4, let me in. 4, let me in med en dryg hundring till mål. Goop ser ut att ta fullständig kontroll på det där. 4, let me in för ett holy teamer, let me in. Ja, det blev väldigt enkelt.